All right, äntligen Lambo-video. Och det var ett tag sedan. Det finns väldigt god anledning för det. Och det är att Lambon har totalt tackat för sig. Alltså, det har varit illa. Alltså riktigt illa. Exakt lika illa som ni kan förvänta er det ska gå med en liksom, Lambo med 30 km/mil. Men det är Lambo-video idag. Och det är inte allt som jag hade tänkt. Den här videon var tänkt att vi skulle åka och smocka på takbox. Det här var precis innan julafton. Så att jag tänkte i den här videon, jag bara okej, vi har lite mods installerat på bilen. Vi ska fixa grejer och vi ska få på takbox. Det blev inte alls så. Ingenting har gått eller varit som jag har tänkt att det skulle gå. Och det är väl också lite att förvänta. Som sagt, Lambo med 30 km/mil. Alltså vi tillsammans är ute på väldigt outforskat territorium nu. Alltså, så att det är spännande. Det är allt man kan säga. Det är otroligt spännande, konstant. Men det är Lambo-video idag och vi är tillbaks. Ni som blir skadeglada, alltså bara poppa popcorn och njut. För idag är er dag och ni andra... Alltså, vi kan gråta tillsammans. Det kommer behövas. Men det här är alltså precis innan jul. Allting var bra och jag trodde vi skulle åka och installera takbox och fixa massa nice mods. Men så blev det inte. Ska kolla för att jag får någon tempindikator. Bränslepumpen går igång. Den varnar för att vi inte har någon lampa på reggplåten. Ja, vi har inte ens någon bakstöt så att det förklarar det. Sorry bilen. Oj. Den gillade inte det där, alltså. Sorry kompis. God morgon. Ska låta han stå ett tag, alltså jag vet inte. Vi måste vara snälla mot honom, jag är stackars farfar i det där gamla vädret. -6 säger han, men jag tror också motorlampan påverkar starten lite, alltså. Ni hörde, han gick inte jätterent. Har han på att lugna sig nu, eller? Ja, nu lugnar han sig. Okej, men det gick snabbt, det var inte så lång kall start. Okej, let's go. Ska börja köta mil nu. Förlåt, jag måste bara säga det. Det ser så häftigt ut med ett fruset Lamborghini. Det här är för mig som bilnörd. Det här är en nice scene alltså. Alltså jag vet att det låter helt sjukt, men det här är en bra vinterbil. Vi får se hur det är för vi kör någonstans där det är extremt oplogat. Då kommer vi vara de första som får ploga det. Men alltså så här, vi har ändå kört i rätt djup snö än så länge. Inga konstigheter överhuvudtaget. Vi är ute i några skitfina snöiga skogar nu. Men vi är typ en kvart tror jag att det är. Från Örebro. Vi är på väg till Color Glow. Det är dagens första stopp alltså. För vi ska fixa till den här ratten. Jag ska visa er sen när vi är framme. Men jag tror det här kommer bli ett riktigt, riktigt bra stopp alltså. Vi är framme vid... Vi är Color Glow, alltså någonstans här ska vi in. Okej, kör in Bettan. All right, vi är på location, Color Glow, Örebro. Jajamän, tja. Tja, trevligt. Fan, vi var ute och körde lite lunch snabbt och bara snackade. Det känns så nice att vara här. Ja, men det är kul att du är här. Ja, men ni såg ju ratten, hörde av er och bara, ifall du behöver hjälp att fixa upp det där, så säg till. Ja, absolut, så där kan du inte åka. Nej, men exakt. Så att ni på Color Glow, ni kör ju... Ja, men... vi lagar all form av läder, vinyl, skinn, plast och även tyg faktiskt. Och bara restaurerar och får det att se, alltså ni får ju saker att se som nytt ut. Ja. För jag såg när jag kom in här så såg jag den här ratten. Och jag trodde det kom från en sån här museum eller något. Och bara så, det här är något helt sprillans, men... Ja, det är från en BMW 633 från typ... 80-tal någonstans. Alltså jag hade aldrig trott att det här är en gammal ratt från 80-tal. Den ser ju helt ny ut i lädret och ja. Så fin. Ja, men precis. Okej, det ska bli spännande att se vad vi lyckas göra med Lamboratten. Ja, men det ska bli kul. Okej, så bilen har fått stå här, torka till sig lite. Det är ju slaskväder deluxe ute. Så att det... Ja, precis. Okej, så att du har satt upp... Alltså det här är nog sjukaste belysningen jag sett i mitt liv. Det ser ut som att vi ska spela in så här rappmusikvideo här inne just nu. Men okej, så vi kör en snabb förebild nu och se hur det ser ut. Ja, men i dagsläget. Så att den är rätt schysst, men den är väldigt glansig. Och så ser man det lite skador här till vänster. Åh, ja, men den ser bara rätt gammal ut liksom. Fan, det ser så coolt ut med den studiebelysningen nu. Det ser så proffsigt ut alltså. Ja, det där efter skrubbande i 5 sekunder. Yes. Men det är det man inte tänker på. Man sitter och håller ratten hela tiden. Ja. Alltså konstant. Ja. Ja, men för jag brukar alltid tvätta av dem när jag kör i tvätthallen liksom. Man så här, kör en APC på den, men... Men du bara rengör den så här på djupet, det kommer bli sån skillnad. Okej, 2 minuter in när man börjar redan se skillnad. Nu är det ju bara kört, du har kört 3 stycken olika rengöringsmedel, ja, eller? Precis. Så nu ska vi maskera de delarna som vi inte ska måla. Ja. Och sen så ska vi slipa lite grann och sen gå över och tvätta igen då.
Steg två, precis. Så nu ska vi gå över och slipa hela ratten. Okay. Så att vi får fram exakt vilka skador och så där vi behöver laga. Okej, okay, ja. Är det någonting du ser? För det där är den jag känner till, att det är en liten... Ja, men precis. Och det är lite sån här, det är mycket tryckskador och sådär. Så att det ska vi slipa ner, och sen är det lite små skador runt om på hela. Jag vet inte om man ser det på film här, men det är lite, lite jack och sådär. Det ser ju så läskigt ut att du bara börjar slipa på det. Det försvinner ju på en sekund. Skojar du? Ja. Ja, kolla. Ja, det är bara sandpapper alltså. Ja. Det här är Don't Try This at Home, allt jag känner just nu. Det här ser livsfarligt ut. Ja. Är vi redo eller? Ja, men nu tycker jag att vi är redo. Okej, det här, jag sneak-kollade innan. Ja. Det här är det sjukaste jag sett. Det ser ut, alltså det ser ut som en helt ny ratt. Jag fattar, alltså allting är... Oj, vad skönt det var, nuddar den också. Ja. Wow! Fan, du är en magiker. Vad tog en timme? Ja, men ungefär. Det är helt sjukt. Alltså det ser ut som att du rullat ut direkt från bilhandlaren nu. Ja. Fan, vi snackar lite nu också. Ja. Du sa ju det. Säten och interiören... Kan du få också i liksom toppskick igen? Ja, exakt. Nu har jag varit med ganska länge. Ja, 30 000 mil. Ja, exakt. De har sina skador. Ja, så nog för att det går att laga det som det är. Mm. Men när man ser det här, så ser man att stoppningen har gjort sitt. Ja, men precis, det ser bara helt slappt ut. Ja, ja, men exakt. Så den här biten och de här på sitsen här, så ska vi byta ut det. Och sen ska vi göra ordning resten av sätena så att det... återfår också den här ny känslan. Ja, precis. Men det tar vi inte idag, utan det tar vi senare tillfället. Nej, för det man vill göra då, då vill man ta ut hela sätena och bara kunna jobba på dem med lugn och ro. Ja, exakt. Okay. Det tar lite längre tid än en timme. Ja, exakt. För det här är ju bara så här, jag hade kunnat gå och ta en kaffe med den så kommer tillbaka en helt ny ratt. Ja. Men okej, okay, så några dagar sen när vi kör elsäten. Mm. Fan, det kommer bli skitbra. Det kommer bli. På återseende alltså. Ja. Tack snälla. Tack. Verkligen, man ser hur bra det här ser ut. Och alltså känslan också. Jag vet att det bara är en ratt, men jag lovar, helhetsintrycket är en helt annan grej. Det känns så bra. Och effektiv arbetstid, ungefär en timme. Jag var här mycket längre för att vi hade så jävla trevligt. Så vi käkade lunch tillsammans och det var riktigt, riktigt bra. Alltså, bra stopp på väg hem till Stockholm. 2 timmar hem i det här vädret med den här bilen från Örebro till Stockholm. Det här är minnen för livet alltså. Okej, lite drama-update alltså. Jag kom hem för typ 4 minuter sedan. Jag har precis dumpat bilen ner i garaget. Men det började ryka från bilen. Okej. Åker på Sveavägen och sen känner jag plötsligt att det luktar konstigt. Så jag kollar runt och bara så här, är det någon så här konstig bil? Jag tror det var någon annan bil runt mig som luktade konstigt. Eller någonting så här, de är så här gatuarbete eller något. Och sen så bara fan, det ryker från bilen. Och det ser ut som att det typ ryker från AC:n. Jag är inte säker på vad det var, men jag drog ner alla rutor och bara stängde av AC:n direkt. Svängde över till sidan av vägen och kollade. Och bara så här, kollade runt den här bilen, kollade inuti. Såg ingenting, men jag kände en så här konstig doft. Det luktade typ så här, alltså det luktade lite så här gammalt lokomotiv slash typ elbrand. Så jag bara, fan det som luktar. Så jag började för att rulla hemåt och jag har väl då kanske 5-10 minuter från Sveavägen med bilet. Så att jag kommer hem och kameran låg i framluckan så jag tänkte aldrig på att filma. Och jag bara, alltså allt det här hände för 5 minuter sedan på riktigt. Så jag kommer hem och kör in bilen och så luktar jag. Jag börjar kolla runt och så här luktar runt bilen. Jag luktar motorutrymmet, öppnar, kollar. Jag kollar längst fram. Jag har inte sett något konstigt. Ingenting skumt kan jag se. Allt ser bra ut. Doftmässigt är allt bra från alla ställen. Förutom från radion. Från alltså själva head-uniten. Från radio-uniten.
Jag tycker det luktar lite konstigt därifrån. Den är original. Den är original, men den är också från 2008-2009, alltså den bilen kom. Så jag undrar om det kan vara den som börjar röka. Och jag har suttit där och laddat på kameran och sen så googlat lite. Och det verkar vara en grej att så här, det kan bli kortslutning eller någonting i sladdarna. Något kan hända där. Så att jag tänker, vi ska ner till bilen nu och bara checka. Jag vill kolla hur det ser ut. Jag gick från bilen och då verkade allting lugnt. Bilen är avstängd. Jag hoppas att det är radion som är konstig. Någonting är fel, något luktar liksom elbrand. Så att vi ska dra ner till bilen och kolla. Okej, bilen står kvar. Det är något positivt i alla fall. Okej, jag kan säga så här. Doften är helt klart kvar. Alltså, kan vi tända upp här? Alltså, det är precis här. Det är från, jag tror att det är radion alltså. Det luktar svagt. Jag känner fortfarande, det luktar väldigt svagt. Som jag fattar, kolla här är det. Här sitter lådan med mallocksäkringar och grejer. Det är härifrån alltså, det luktar. Jag önskar att det var 4D så ni kunde känna doften nu, men det är därifrån det luktar alltså. Hur gör man det då? Vad sitter det? Sitter du i bilen nu? Ja, jag sitter det nu alltså. Ja, du tar med båda händerna på varsin sida okay. Och så drar du den uppåt. Okej, så att hela panelen som ska bytas. Ja, hela den där som ska bytas, den är bara att dra upp kan man säga. Ja, vänta, här har jag den. Fan, nu kommer elsystemet igång där i bilen. Nu är det Lambo-logga som lyser. Ja, men fan, doften är starkare nu skulle jag säga. Där har vi den, okej. Nu är den rackaren ute. Nu är hela limpan ute, eller? Hela limpan ute. Ja. Och så sitter du i en sladde, den kan du bara eller låta i bara kvar. Men hur luktar det där? Jo, men det luktar inte bra alltså. Det luktar inte hemskt, men jag känner stanken. Det är den här liksom eldoftkänslan. Mm. Jag försöker titta in ifall jag ser något. Tänd lampan eller så ficklampan på telefonen eller någonting. Alltså jag ser ingenting jättetydligt härifrån. Jag ser ingenting som är smält eller som ser bränt ut, det är någon sladd, nej, bara lite stoppning som sticker ut där. Om du luktar på själva limpan då, eller alla knappar sitter, den luktar inte, den är inte bränt. Jo, men lite alltså. Lite bränt luktar limpan, men jag tror fan det, kan det vara limpan då? Kanske inte är radion. Ja, det kan ju vara det. Nej, den ser fan ut att vara bra skick. Själva limpstiften ser inte konstigt ut någonstans, det ser fräscht ut. Samma ljusblå färg, de ser raka ut. Jag ska kolla själva kontakten in. Nej, den ser också rätt bra ut alltså. Det ser inte ut att ha några konstigheter på den. Jag är så grymt tacksam som har John. Han var ju så snäll och bara ringde upp nu och försökte hjälpa till så mycket han kunde. Han bekräftade i alla fall det att den här stereon är aldrig bytt alltså. Och det är ju samma stereo som sitter i en A6 Avant. Och han hade en A6 Avant förut, jag vet inte om han körde eller det var. Han hade i alla fall problem med en A6 Avant med samma stereo som hade börjat smälta. Alltså skärmen smälte. Och han sa det också att den här stereon blir jättevarm. Alltså när man nuddar den så är den skitvarm. Och det är ingen touchskärm det här. Så jag undrar, alltså tänk ändå att vi har kört 30 mil idag. Bilen har varit igång rätt så mycket under dagen. Alltså till och från liksom klockan 9-10 i morse. Och att vi har kört en long roadtrip. Jag undrar om det är det, att den bara överhettats helt enkelt. Och nu när jag kom in till Stockholm så var det bara så här sista rycket. Inte helt omöjligt alltså, inte helt omöjligt. Så vid det här laget då, det jag misstänker, det är radio. Så att det jag gör är att jag tar och rycker säkringen till hela radio. Så att hela liksom centerkonsolen var helt kolsvart, så att det inte kom någon ström. Jag var orolig att någonting skulle hända liksom. Så att hela säkringen är ryckt, radion är helt avstängd. Och tur i oturen så hade jag ju tid hos EB. Vi skulle ju lämna in den i den här videon för att släcka motorlampa. Vi har för motorlampa som har lyst hela tiden, så planen vi lämna in den för det. Men sen så kom jag dit och bara, tja, det hände en grej igår liksom. Och då berättade det vad som hade hänt med den här med röken som kom. Och jag tror inte ni fattar, men alltså det forsade ut rök ur AC-panelerna liksom. Ur alla så här små fläktarna, du vet. Det bara forsade ut rök som en stor puff. Och sen ingen mer. Så jag berättade allt det för Erik och han började felsöka. Och typ så verkligen bara några timmar senare så fick jag ett svar med vad som hade hänt och vad det var för fel. Sen kom det värsta. De hittade problemet snabbt. De visste precis vad de skulle göra. Och då var det som var grejen, lösningen. Vi behövde reservdel. En månad
lite mer än en månad tog det. Och det var på grund av julledigheter och sånt som kom mellan. Så att det här var precis innan jul. Och sen typ så här mot slutet av januari får vi hem delen. Och så fort jag fick samtalet att bilen var klar att hämta. Jag har aldrig sprungit till tåg så snabbt i mitt liv. Jag bara hoppade på första bästa tåg och bara tog mig ut till Uppsala till EB. Fan Erik, vilken syn det är att se Gallardon igen. Ja, vi exakt. Här står pärlan. Ja, vi har bara stått och snackat lite. Du har kört en liten... Jag är tacksam som har det alltså. Mm. Vi kör en liten genomgång på vad som har hänt. Och sen så, jag började felsöka. Jag letade liksom efter... Ja, men jag letade efter eldoften. Jag trodde det var stereo. Mm. Vi vet nu att det inte var stereo. Stereon är oskyldig. Stereon är oskyldig. Den luktade ju kabelbrand i hela bilen när vi fick den. Det stank verkligen. Det stank verkligen. Och jag trodde också var stereon först. När man liksom börjar rodda i det där. Mm. För du hade ju redan knäppt bort den där knappsatspanelen. Ja men exakt, och tagit loss för att försöka se. Ja, så jag liksom in med huvudet där och försökte lukta liksom. Men sen blev det väl att vi började felsöka med värmesystemet. För du hade ju full värme i bilen. Ja, exakt. Ja, det var ju som en bastu i hela bilen. Ja, men jag hade vant mig. Jag åkte väl lite neddragen ruta och italiensk upplevelse som du vet. Och då bytte vi de där värmekranarna som sitter under bilen. Ja. Det var ju så det var. Så här, det här är gamla. För exakt, det här var ju ett problem. När jag var borta hos Team Ode, för att liksom, jag skrev en lista på allting som jag bara, det här vet jag är fel med bilen. AC:n och värmekranen var ett problem som jag visste om. Precis. Och det är den här racken. Ja, och då bytte jag den här. Ja. Och mätte upp den här enheten. Och konstaterade att det är kortslutning i den här. Okej. Det är total kortslutning i den. Så att, då tänkte jag, det kanske är ACC-panelen i bilen som har brunnit upp. Smart, och det var nästa där steg. Där man vrider på för att ställa liksom tempo och så. För det, ACC-panel, det är ju bara standard, alltså den som varenda bil har, men AC och styrenheten. Det verkar ju som att den funkar, för man vred ju av och på fläkten liksom med hastigheten. Det verkar ju funka allting. Men sen har du den där Econ-lampan lyser ju hela tiden. Tänkte du på det? Nej, det har inte gjort. Lyser den här symbolen hela tiden? Ja, men det har den nog gjort alltså. Ja, att du inte kan trycka av den. Då brukar det vara att det inte är någon gas, AC-gas kvar i systemet. Ja, då stänger, detaljen. Ja, då stänger du av AC-pumpen. Du kan ju lika gärna tänka på att det står AC där. På istället för istället för ekon. Det blir ekonomiläge när du stänger av AC-pumpen så att säga. Okej, så när får man ut extra två hästkrafter då är det exakt. Men den heter ekon istället för AC då. Så att det blir någon ekonomiläge liksom. Det här... Mm. Det är första gången jag ser det. För Johnny har sagt att den här ska ju lysa. Mm. Precis. Det är ju... Exakt. Ser du? Oj, jävlar! Ja, det är som en ny bil. Exakt. Och hellyset funkar så här. Just, för exakt, för innan inte man kunde stänga på den här och sätta på hellyset där, då var jag tvungen att hålla hellyset. Så att när jag körde ner till Jönköping så satt jag i 30 mil och höll hellyset med handen. Med full värme i bilen. Med full värme i bilen, exakt. Så att det, var... det är de man trivs med livet, va? Exakt, 15 år gammal Lambo-upplevelse. Ja, ja. Men gud vad schysst. Ja. Och framförallt det bästa med det här, tanklocket. Ja, ja. Jag behöver inte, nu när jag står på OKQ8 så behöver jag inte gå in och pilla i motorutrymmet för exakt. Att... Exakt, den... funkar ju också när du har av så. Jaha, det måste vara utdragen. Ja, okej. Exakt, då funkar den. Så att det hade brunnit på grund av att värmekranen hade kortslutit och sen så hade det sett, man du såg det på för jag fick ju en bild. Ja, du fick en bild. Får vi lägga in den? Ah, det var en traumatisk upplevelse att se den bilden alltså. Jo, exakt. Hela kretskortet hade ju smält. Så att då fick vi beställa hem en ny sån panel då. Ja. Och ni började ju, för jag fick ju, ni mässade ju och sa att ni hade hittat, det var två alternativ. Mm. Det fanns en som var beggad och sen så fanns det en som var ny. Exakt. Men det var rätt så samma pris så att då var det liksom det är bättre att köpa den nya. Och den beggade var ju din Audi. För vi, när var det? För det var nog bara några dagar efter jag hade lämnat in den som ni hittade problemet. Ja. Och ni bara, vi vet vad det är. Mm. Och sen så var det, vi hittat en panel vi kan beställa. Det här var innan jul. Ja. Men sen så var det ju, vi hann inte få den innan julledigheterna. Nej, det blev ju lite förseningar. Italienarna var inte jätte... Italienarna, de brukar stänga då. De hade siesta över hela julen. Det var flera veckor. De tog det var inte så här, för jag kommer ihåg... När vi kollade vart det var så här, det var inte, de hade inte ens skickat det när alla andra här i Sverige var tillbaka på jobbet. Exakt. Det var så här. Nej, det tog lång tid att få den faktiskt. Hela det så att stereon var oskyldig i det hela. Stereon var oskyldig. AC är fixad och bytt och värmekranen är bytt och fixad. Så att egentligen var det mycket otur för mig att
att den kortslöt. För jag hade ändå, vi hade ändå beställt hem en ny värmekran. Exakt. Så att det var så här, på en veckas... Ja. Allt det här, hade vi bara fått hem värmekranen lite tidigare så hade vi klarat oss. Precis. Och sen nästa hjälteinsats då. Just det. Motorlampan är släckt. Motorlampan. Du lyckades, för det var ju, vi visste ju om vad felet var. Det var ju den här lilla kammaxelgivaren. Ja, solenoidventilen till kammaxelregleringen var det ju fel på. Det låter som du snackar franska nu alltså. Ja, men det är lite franska och lite italienska smackar. Sådär, men nej, men så den bytte vi också. Okay. Och då kan man ju se på värdena att den reglerar ju väldigt bra. Men så fort motorn blev varm så försvann ju signalen till den lilla givaren som sitter här nere. Så där sitter den givaren som har strulat och spottat den här motorlampan. Precis. Liksom. Okay. Så att det är en solenoidventil. Ja. Så att då fick jag börja skala upp kabelstammen som ligger här på motorn. Okej, den som ligger precis... Här på. Okej, så att det är den som... Som går hit. All right. Ja, den är precis där det är som varmast. Så att den hade ju gått av här inne, precis. Så att den låg ju typ tre trådar. Ja. Så att det var därför det blev sporadiskt fel att den kom och gick beroende på hur varmt det blev. Ja, men för jag märkte att det var skillnad. Ibland när jag körde så märkte jag att det lät helt plötsligt mycket mer från avgassystemet. Och så det lät som motorn, bara, nu går den jämnare, ibland så gick den lite ojämnt. Och jag lärde känna det, jag bara, nu är det... Fan, jag tänkte inte, det är klart det, för att det var efter ett tag när det började bli varmt och den tappade kontakt och grejer. Jo, så att det är ju inte alltid att en dator bara säger vilken komponent som är fel på. Så nej. Man, det är ju... Ja. Sällan en dator bara säger exakt att det är fel på den komponenten. Men för jag tänkte ju på det innan, att fixat panelen där inne, motorlampan är släckt och vi, alltså egentligen alla problem som jag hade på bilen innan är ju till 95% fixade nu. Ja. Vilket känns helt... Jo, det är skönt. Det är så skör känsla. Att man kan liksom bocka av allting. Ja, men exakt. Alla grejer som vi gick igenom på listan är bara, oavsett ifall det är liksom nya lampor fram eller ifall det är... Det enda som är lite halvfixat är ju baklampan. Ja. Vi har ju dragit på toning så att den inte spricker mer. Men... För backlampan varnar den ju för. Exakt. På vänstersidan, det kanske kommer ihåg. Ja, precis. Och jag är lite osäker på, eftersom vi har ingen stöt på nu, den ska ju på imorgon. Det var en glödlampa som är trasig. Man tror att det är LED. Ja, det ser ut som, det är inte LED. Men backlampan är inte LED, det sitter en lampa här inne. Jaha, som det är för sig, det är 2009, det är klart om inte, den tekniken fanns inte. Det var... Så den lampan har vi bytt. Ja, det är så, ni bytte, fan, ni hade den på lager eller? Hade en sån på lager, ja. Vad schysst. Så att den är bytt. Okay. Sen varnar ni för dimljus bak, men det är ju för att du inte har Nej, men exakt. Den saknas någonting här. Ja, den skriker ju. Och den dimljuset sitter ju där, så den skriker på. Ja, och sen reggplåtsbelysning är den jättearg för också. Den skriker på italienska, jag vet inte. Det ska väl vara någon lampa här som ligger, va? Ja, det är helt otroligt. Jag också när vi åkte hit och pratade lite om... När du sa att du suttit och meckat på Diablo så alltså exakt. Det är helt fan vad du kan alltså. Och jag tycker oftast alla de här bilarna är ju coolare i verkligheten än på bild. Har du tänkt alltså när jag tar du typ bild på den här, du får ju inte med alla former liksom. Nej, för när jag kom in här och såg den, alltså först blev jag ju livrädd för Aventadoren som står där borta. Och sen så såg jag Diablo och bara, det är första gången jag ser den i verkligheten. Alltså det är helt sjukt vad bred den är. Och man blir lite så här, man tappar orden när man ser den, för den är så vacker. Och vi stod och snackade om det, tänkte inte på det, men som du säger, motorn sitter ju bak, men växellådan går ju framåt. Precis. Lamborghinis V12-er, första var ju Countachen, hade ju V12-an i bak. Och då blir ju växellådan framåt så att säga. Och det är ju samma sak med den här. Att du har ju växellådan, du ser ju till och med i mittkonsolen att där under är ju växellådan. Så att det blir ju väldigt långt paket så att säga. Ja, men det är så mycket karaktär i det också. Att man lyckas, dels att de lyckas få till det, men sen för sidoprofilen på den här bilen. Det är helt otroligt egentligen. Jo, det framrutan, eller sidorutan blir ju väldigt rolig liksom. Jag har aldrig sett någon liknande form på en... Fångarna, ska vi sätta på den? Ja, den åker på imorgon. Så att jag tar in den imorgon, rycker av all folie och sen så ska vi PPF-a den och så på med bakstöten. Så det blir schysst. Jag ska ta och göra en rejäl motortvätt och bara städa upp allting här och allt där det här kan ha kommit in liksom från milen innan. Precis. Bara rengöra upp allt. Erik, tack snälla för allt. Jag är tacksam. Jag vet inte, det här utan er på EB Auto, det här hade inte varit möjligt. Alltså, det hade varit... Nej, men det är bara kul att kunna hjälpa till liksom. Och
Det är kul när allting funkar också, när man lägger ner så mycket tid på allt det här liksom. Mm. Är det kul när det fungerar? Ja, tack snälla. Här mår jag så bra. Vi rullar ut bilen i garaget, jag börjar köra hemåt och allting funkar så bra. Jag ligger på motorvägen och bara så här, alla fel är åtgärdade. Motorlampan är släckt, jag har bra normal AC-temperatur, vi bytte till AC-panelen så att nu är jag kallvärme, jag varmvärme, allting liksom. Innan så var ju som sagt en av de här värmekranarna jag hade hamnat i ett så här öppet läge. Så att högra sidan sprutade ut varmluft hela tiden, det gick inte att ändra. Så att den var liksom, den var ju låst. Så att jag sitter här, kör hem från Uppsala, du vet, inte motorlampa i sikte. AC:n perfekt, jag har liksom halvljus, hellys, allting bara lirar i lambon och jag mår så bra. Det enda jag inte mådde jättebra över var att vi hade en kostnad på AC-panelen. Det var en rätt så hemsk kostnad alltså, men det, som sagt, det fanns två stycken AC-paneler och värt att tänka, det här är alltså en gammal 15-årig gammal bil, en AC-panel. Det är inte så mycket teknik i det här kan man tänka, det såg ju gröna kretskortet, det är inte liksom en Mac-dator, det är fattar, det är inget sånt. Men ja, jag ska låta gissa vad den kostar. Det här lilla gröna liksom AC-panelkretskortet. Det fanns som sagt en begagnad och en från liksom som var ny oanvänd. Den begagnade kostade typ lika mycket som den nya. Så att den nya kostade 24 000 för den. Och det i mitt huvud, det är så här, det är verkligen, det är inte så avancerad panel. Det borde inte vara så dyrt, men det är det. Och den begagnade, jag tror den kostade typ så 18 000 eller 17 000 tror jag att den låg på. Så att då är det så här, det är inte värt, för du måste ändå programmera och koda om den och du är inte säker på att det kommer lira. Så att 25 000 för en AC-panel. Japp, det är alltså det. Åh, ni fattar, det är illa. Och EB hade också kollat det. De bara, kan vi rädda den gamla AC-panelen? Men det de hade gjort det, de hade kollat med en specialist de känner. Som var såhär, alltså, han är, om inte han löser det så löser ingen det. Och han hade sagt det, han bara, det här kortet. Alltså så här, om jag ska börja pilla på det här, det kostar så här mycket i timmen. Och det här kortet ser ut att vara bortom räddning. Så att det är så här, vi hade inte så mycket val. Det var bara att köpa en ny AC-panel som gällde där. Och det blev bra, det funkar jättebra. Men, alltså det här är det värsta. Åh, det här är så hemskt. Det här är alltså, när jag hämtar den här bilen, det är dagen innan Snowscape, okej? Okay? Det är dagen innan Snowscape alla vi ska iväg på. Allting funkar och så här, EB och Erik, de har verkligen så här skyndat för att få till allting. Så fort de fick hem den här panelen och bara satt ihop allt där bak, men du kommer hinna iväg på Snowscape. Så att jag åker för att sätta på bakstöten och få av folien. Och sen, precis när jag åker därifrån, fått av folien, vart hos Filip bort i Åkersberga, så från ingenstans, okej, okay, börjar motorlampa lysa. Den varnar, och det är inte en vanlig motorlampa, det här är någon specialmotorlampa, den blinkar och varnar på EPC-fel, vilket jag nu efterhand har lärt mig är cylinderfel. Så att den varnar på cylindrar, så att den varnar på cylinder 1-5 och sen 5-10. Så att det är det jag får upp i panelen, jag har ingen aning, jag ställer den på sidan av vägen, försöker starta bilen, starta upp den, men det är katastrof. Alltså det är riktigt illa. Så att vi var precis klara med bilen, allting lirade och sen var det lagom med tid för nästa problem att dyka upp. Det är värre än det här. Det är absolut värre än det här. Ja. Det är riktigt illa. Så att nästa Lambo-video kommer bli spännande. Det är som sagt, ni som är skadeglada, alltså njut, ni andra. Vi ses, fosterställning, gråta, ligga med varm kudde, alltså det hela, det kittet. Ja, det är minnen för livet. Vi kommer ju kunna skratta åt det här sen, men just nu, det är dystert alltså. Det är riktigt dystert.